Då ska ni återigen vara välkomna till Courtside där vi har en liten mini-edition här när jag och Maria ska prata lite grann om US Open-veckan som var och den som kommer. För att vi går in i andra veckan här nu. Det börjar bli riktigt intressant, kvartsfinaler och så vidare och så vidare. Men vi börjar med att summera lite grann första veckan som var. En del skrällar och lite konstigt väder också. Det har ju varit vrålhett och väldigt blåsigt, så ganska svåra förhållanden som ibland neutraliserar spelarna. Så jag tror att det faktiskt är en bidragande orsak till att det har blivit en del skrällar. Ser du någon linje i vilka spelare som klarar de här förhållandena bäst? För att det har ju skiftat lite grann från dag till dag. När det blåser mycket så är det ju sådana spelare som Wozniacki till exempel som blir ännu bättre. Och sådana spelare som spelar med mer risk, lite svårare tennis, de får problem när det blåser. Generellt, det gäller inte alla, men en generalisering. Sen så självklart då, de som är riktigt vältränade klarar ju hettan bättre. Och det kan ju vara en spelare som är rankad 50 som faktiskt är bättre fysiskt tränad än en topp 10-spelare. Så kan det ju vara. Mm. En del tunga namn har fått lämna oss. Senaste skrällen var Andy Murray som åkte ut i natt mot Stanislas Wawrinka. Vad av toppspelarna som svek, vad säger du om det som har varit där? Ja, men just den matchen, den förvånar faktiskt inte mig så mycket. Sen tror jag att han hade lite skadeproblem också i den matchen. Men, och jag gillar Wawrinka som 17, så det förvånar mig inte jättemycket. Snarare med Andy Murray har det förvånat mig att han spelade så bra nu under sommaren och målades upp som en av de stora favoriterna här. Tidigare i år så har han ju inte spelat bra, så just det resultatet förvånar inte mig så jättemycket. Wawrinka har ju precis nyligen inlett ett samarbete med Peter Lundgren. Det verkar ha fått en bra start. Vad tror du om deras fortsatta jobb tillsammans? Ja, men Peter är ju så grym. Alltså, han är så duktig. Han är en underbar kille och så duktig coach, så vad han än tar i tennismässigt blir ju bra. Så jag tror att det kommer... Vad är hans unika egenskap? Vad gör han som är så himla bra? För han har ju lyckats hitta någon slags dimension till i Wawrinkas spel i den här turneringen. Ja, jag tror han är väldigt bra på att få spelarna att vara i nuet. Där de är ute på banan. Men sen tror jag han är jätteduktig på att jobba med deras mentala bit faktiskt. Man ser de spelare han har jobbat med förut som Federer och Rios och Safin. Ja, de har varit det allihopa, men sen har börjat agera väldigt noggrant på banan. Wawrinka har inte haft samma historia där, men där han kanske ska eldas upp lite grann. Och få lite mer passion där ute. Och det är det jag tror Peter är jätteduktig på att fånga upp hos varje spelare. Andy Roddick försvann också tidigt. Han försvann ännu tidigare. Ja. Är du förvånad över det? Nej, faktiskt inte heller. Andy Roddick spelade ju ändå bra nu under sommaren. Men han har haft en trasslig vår med lite sjukdomar och sådär. Och sen så tycker jag fortfarande att han är för passiv. Han har en magisk serv, men... Inte ens den får han särskilt bra utdelning på längre. Han får ju inte det längre, för den känns, vad ska man säga, den gav utdelning för 3 år sedan. Ordentligt, nu gör den det bitvis fortfarande, men den är inte lika häpnadsväckande längre. Nej. Folk returnerar för bra. På damsidan försvann Jelena Jankovic ganska tidigt. Hon hade ett par tresetsmatcher som var extremt tuffa och försvann sen. Mats Wilander har sagt att hon kommer aldrig vinna en Grand Slam nu för att det tåget har gått. Vad tror du? Jag håller med kloka Mats där. Jag tror tåget har gått för henne. Jag tror att hon kommer vara en spelare som väldigt många år till når kvartsfinal, semifinal. Vinner några mindre WTA-turneringar, men jag tror inte att hon kommer vinna en Grand Slam-titel. Nej. Varför tror du att hon inte kommer att hitta den här nivån? För jag tycker inte att hon har ett tillräckligt vapen. Hon är fantastisk på att läsa spelet och bollsäker, håller ett hyfsat tempo, förbättrar sin serv, men hon har ingen killer i sitt spel. Men hon kommer fortsätta att vara en topp 10-spelare och göra bra resultat, men jag ser inte att hon ska vinna en Grand Slam-titel. Nej. Men de absoluta favoriterna på damsidan, om vi tittar lite framåt på veckan som kommer här, de är kvar. Caroline Wozniacki, Maria Sharapova. Kika lite grann på fältet här som är kvar. Vem eller vilka är dina favoriter i dagsläget? Vi fick ju läxa av dig till förra kvartsfinalen. Ja. Och då plockade jag ut 3 och då plockade jag ut Wozniacki, Sharapova och Clijsters. Och de står jag ju fast vid. Ja. Och den som återigen har imponerat mest faktiskt tycker jag är Wozniacki. Och nu möter ju hon Sharapova i nästa omgång, vilket ju är en riktigt, riktigt intressant match. Det är idag, så det ska bli jättespännande att se. Men ja, så som det har sett ut nu, då vinner Clijsters. Wozniacki. Jag menar Wozniacki, hon slår Clijsters i finalen. Okej, men vad blir avgörande tror du för Wozniacki i den här matchen mot Sharapova? För det är ju kanske den hetaste matchen i hela turneringen så här långt. Det är ju det. Jag ser fram emot den jättemycket. Jag tror att avgörandet blir att hon är så vansinnigt jämn. Och jag tror att hon börjar känna sig oslagbar.
Hon har vunnit så mycket. Två tappade game på tre matcher. Ja, och kommer från två fräscha titlar. Mm. Jag tror hon har sånt självförtroende så hon håller på att spricka där ute. Mm. Så, jag tror hon kommer vara för jämn för att köra på vad ska komma åt henne. Mm. Vad snackar mot Kleisters i finalen alltså, som Maria får råda. Om vi tittar på killarna då. En del skrällar har gjort att fältet är ganska öppet och det är en del oväntade namn där framme. Mm. Det är det. Väntade och oväntade. Vilka tänker du på när det är de oväntade? Ja, alla spanjorer? Alla spanjorer. Som har, några har fått ganska enkel resa till exempel, som Tommy Robredo som har haft två walkover. Och semifinalhalva med Rafael Nadal där känns väldigt öppen, eller hur? Ja, men det gör den ju. Och det tror jag beror lite på det här du var inne på tidigare med vädret. Att det blev lite oväntade resultat inledningsvis. Men jag tror ändå... Jag går tillbaka till läxan du gav oss. Jag tror att det handlar om de här tre R:en ändå. Det är Robin, Rafa och Roger som det kommer handla om i slutändan. Nu återstår det ju att se om Robin Söderling och Roger Federer möts i en final, eller en kvartsfinal. Men väldigt mycket tyder på det. Vad tror du om utgången i den? Jag kan inte se att det inte blir en kvartsfinal mellan dem. Alltså, det måste bli så. Alltså, som jag har sagt, alltså Robins chanser mot Federer ökar för varje gång och han har slagit honom nu. Mm. En uppvisning och så franska. Men jag måste ändå ha Federer som en favorit i den matchen. Hjärtat vill ju såklart att Robin ska vinna. Och jag skulle säga att det är en 70-30 match nu. Alltså, oddsen för Robin ökar varje dag tycker jag. Han har en väldigt stegrande form också. Ja, och vi börjar kunna lita på honom i Grand Slam-sammanhang. Vilket är en fantastisk känsla som svensk. Att han levererar så bra i de här stora sammanhangen nu, Robin. Men i en eventuell final, då, vilka ser du där? Om jag skulle tippa skulle jag tro på en ny drömfinal mellan Nadal och Federer. Jag tror ju också att det blir det. Och allting skulle ju tala för att Federer skulle ta det här. Men jag har från början haft en känsla av att det är Nadal som kommer ta US Open i år. Han har ändå gjort en hel del viktiga förändringar. Han har förbättrat sin serve ganska ordentligt. Spelar med väldigt mycket mer tryck i sina slag rent allmänt. Jag tycker att han har flackat träffen mycket i sina slag. Framförallt i serven. Så blir han lättare i kroppen för varje gång jag ser honom. Så att han rör sig ännu snabbare och mindre belastning, mindre slitage på honom. Så jag tror inte han kommer vara sliten fram i turneringen heller. Nej. Han vunnit ganska enkelt måste man säga. För att vara Nadal, annars brukar han ta längre tid på sig i matcherna. Så det är något i min mage som säger att Nadal kommer ta hem det här. Och jag tror det blir en drömfinal för många då, Nadal och Federer. Även om hjärtat vill att Robin ska gå hela vägen. Men det känns lite grann också som att han har, tidigare så har han spelat sitt grusspel även på hardcourt. Han har känns som att han har uppfunnit något slags eget hardcourt. Spel nu. Han har optimerat sitt eget spel för det här. Ja, och jag tycker att många av spanjorerna har gjort det. Gått från att vara lite grusspecialister, eller mycket grusspecialister, till att spela bra på hardcourt. Jag tror lite det är för att tempot generellt har höjts jättemycket på alla underlag. Och sen så närmar sig underlagen varandra. Jag tycker grusbanorna ofta är väldigt snabba och hardcourtbanorna börjar bli lite långsammare. Så de närmar sig varandra också. Därför tror jag fler så kallade grusspecialister lyckas bra på hardcourt nu också. Sen har ju Nadal det självförtroendet från Wimbledon. Han vet att han kan spela på snabba underlag. Och det hjälper honom såklart. Nadal Federer i en eventuell drömfinal. Wozniacki, Kleisters i en eventuell drömfinal på damsidan om vi får råda. Med det så avslutar vi dagens lilla courtside. Vi är tillbaka nästa vecka. Fortsätt följa US Open-sändningarna på Eurosport. Hej då med er.